Ja, nu går vi över till andelen här då. I ett idrottsuniversitet röker 4 personer av 25 pipa. Hur många procent är det? Så har vi en liten bild här som försöker förklara då. Det är 4 piprökare av då 25 stycken. Och man kan skriva upp det här också som ett bråk. 4 delat på 25. Det är 4 av 25. Och då kan man tänka sig så här att alla de här 25, det är liksom hela ju. Så den där nere betyder att om vi delar in det hela i 25-delar, och då är det en person som är varje del. Och 4 antalet som är där uppe är ju då piprökare. Så det är därför man kan skriva dem som ett bråk så här. Antalet är 4 av det hela, och delar man in det hela i 25 delar så är ju varje del en människa. Procent betyder ju 100-del. Hur många på 100? Det är det vi ska räkna ut. Hur många av 100 är det som röker här om de hade varit 100 stycken? Så det vi gör är att vi tar de här 25 och multiplicerar med 4, för då blir det ju 100. Och på bilden ser det ut så här ju. Då har vi ju 25 gånger 4 här, så det är 100 personer. Och det är 4, 4, 4, 4. Alltså 4 gånger 4, 16 stycken som röker pipa. Skulle det till exempel varit 200 personer här, ja, istället för att multiplicera med 4 så har de ju delat på 2. Som vi gjorde i den här förra övningen. Alltså slog ihop och förkorta för att få det till 100. Så här betyder ju att 16 av 100 röker pipa. Den andra metoden är att vi gör om det till ett bråk vi känner igen. I vissa lägen är det mycket, mycket enklare. 6 av 8 röker pipa. Hur många procent är det? Jo, då kan vi slå ihop de här ju. Slå ihop 2 och 2. Så då är det helt plötsligt bara 4 personer här och 3 stycken som röker pipa. Det kallar vi för korta. Så vi delar med 2 både upp och nere. Vi gör om det här till 3/4. Så minns vi att 1/4 var ju 25%. 3/4 blir då 75%. Hur går det på jobbet, Viktor? Ja, vi hade ju lönesamtal nu precis, så ja, jag fick en 400. 400 kronor? Men vad hade du lön innan då? 20 000. Men du vet väl att du har rätt till 3% löneförhöjning? Hur många procent fick du egentligen? 400 av 20 000. Jag börjar med att ta bort 2 nollor. Då blir det 4 av 200. Jag vill ju få det till procent, så 100 delar. Om jag delar med 2 så blir det ju 2 av 100. Nej, det blir ju bara 2%. Bövlens! Med den här kunskapen så ska jag ta ett nytt lönesamtal. Ja, då kör vi lite övningar på det här. Samma som innan, pausa och försök lösa de här uppgifterna. Så lär ni er så mycket som möjligt, tror jag, om ni har försökt en gång och sen får se mig gå igenom dem. Ni kan hålla musen över dem så får ni se vad svaret är. Ja, då har ni gjort det, hoppas jag. Tryck på den här länken om ni tyckte att ni kunde det här, så behöver ni inte se på den här redovisningen, utan då går den vidare till nästa avsnitt, beräkna hela. Annars så kör vi redovisningen här. Nu ska vi gå igenom de här. 9 av 25. Och då har vi 2 olika taktiker här. Antingen försöker vi få det till 100 eller ett bekant bråk. Och jag ser ju här att jag kan gå med 4 både upp och ner för att få det till 100. Så jag får 36 hundradelar. 36%. 2 av 8. Ja, jag kan inte få till 100. Så att jag delar på 2 på både upp och nere. Så jag kan göra för en fjärdedel. Och det vet jag ju är 25%. 4 av 20. Ja, då kan jag multiplicera med 5 både. Nej, kolla här. Ja, du ser det. 4 av 20. Så delar jag med 4 både upp och nere. Får jag det till 1/50.
20%? Ja, men kolla här då. Jaha. Men precis med 5 bara upp och nere. Då får jag ju 20 där och 100 där. 20% blir samma som du fick. 20 över 100, 20%. Ja, man kan göra på båda sätten. Ja, vi kör vidare här nu. Vi tar den här då. 200 av 4000. Kan man stryka nollor. Så då har vi 20 av 400. Och den delar jag på 4 för att få till 100. 20 kan jag dela till 100, på 4 också. Så då får jag 5%. 10 av 15. Ja, 15 kan jag inte få till 100 på något bra sätt. Och ja, man kan tycka att det här krävs lite övning. Man behöver kunna multiplikationstabellen och liksom tänka baklänges. Men man ska säga, ja, kan jag dela den på 2? Det kan jag. Men jag kan inte dela den på 2. Kan jag dela den på 3? Kan jag inte. Men jag kan dela den på 3. Men jag måste kunna dela båda och få ett heltal. Och så får man hålla på lite och testa sig fram tills man hittar något som funkar på båda. Och en sak man kan göra är att 10, ja det vet jag ju, är ju 2 gånger 5 blir 10. Så då kan man dela den med både 2 och 5. Och den kan dela med 5, alltså funkar 5. Så det är en metod. 2/3. En tredjedel är 33,33333%. 2/3 är då 66,33333, alltså 7%. 6 av 30. Ja, då kan jag kan göra om det här till 10. Jag kan inte få det till 100. Men jag kan säga att jag kan göra om det till 10-delar. Genom att dela på 3. Så delar den på 3. Och då får jag 2 10-delar är 20%. Men det är inte säkert att du har gjort som jag har gjort här. Men till exempel på den här. Ja, du kan först halvera. Så då får man ju 3 15-delar. Och sen dela på 3 på båda. Då får jag 1/50, 20%. Så förkorta kan man göra på många sätt. Och jag ska inte fördjupa mig hur man i tekniken om att förkorta just nu. Utan du kan trycka på den här länken. Så kommer du till en sån sida där de går igenom och förkorta lite mer noggrant. Men det gör vi inte här. Utan nu går vi vidare. Jag hoppas att det är bra. Vi går vidare till att beräkna hela. Så kommer vi till den sista av delarna. Vi har gått igenom hur man beräknar delen. Hur man räknar ut andelen. Alltså hur många procent någonting är.